Samuel Körner Lilja, du har skrivit en av de mer uppmärksammade motioner inför det här rikstinget om att homosexuella ska ha rätt att adoptera. Varför skrev du den? Jag skrev den för att jag tror att den värdegrund som vi bygger partiet på, det är den kristna värdegrunden, och ett fundamentalt budskap i den, det är att störst av allt är kärleken. Och där tror jag att det är en kärlek de här paren, de homosexuella paren, känner till de barnen som de har. Jag har själv sett det när jag har varit ute och mött homosexuella par och deras barn. Och jag vet att det är en stark kärlek. Och jag tror i grunden att det är det som bygger en familjerelation. Därför är det inget problem för mig att säga att homosexuella par är lika bra föräldrar som heterosexuella. För det är kärleken som bygger upp, och den är stark hos de båda.